en rullar dags för start lopp 3 ett storlopp styr ekipage 5 6 och 9 lämnar 9 ekipage bakom bilen vingar för med distans här kommer lopp 3 De kommer ut svängen och har 100 meter kvar till start Där släpper bilen i vägfältet. Vira IR nummer två snabbstartar utifrån kommer sju Tulina Elina. Tulina Celina tar över kommando två, Vira IR följer i ryggen. Nu är det utvändigt det ser vi nummer 11 teckna olja i tredje spår 8 blomster. Fram där bakom invändigt ser vi också med tre Ava Inga. Andra utvändigt i detta nu där sitter tio Ulla Bella. Följs av Lexi AY. Där har vi invändigt ett Remma. Avslutar det gör fyra Tomtegumman. Tar sats i spåren igen, gör nummer 8 Vårblomster. Samtidigt som Thulinas Elina nummer 7 kommer upp för 500 meters placering. gör det där på 1.32,7. Får då på utsidan 8 Vårblomster i rygg på ledaren 2 Vira IR. 3 invändigt, 3 Ava, inga utvändigt om den, 11 teckna olj bakom där, är 10 Ulla, Bella, 4 Tomtegumman. Invändigt 12 Lexi A i avslutare gör ett Remma. 1400 meter till mål. Ty linas Elina främst. På utsidan 8 Vårblomster. Rygg på ledaren Vira IR följs av på utsidan varande Elva Teckna Olj. Då pressar Vårblomster när vi har avverkat tusen meter på en De öppnar upp en lucka till tredje hästen Två Vira IR. Invändigt finns Ava Inga. Utvändigt finns det även Teckna Olj. Ulla Bella invändigt. Lexi AI avslutad. Det gör paret Tomtegumman ett Remma. Då är vi ute på slutrundan med Tulinas Elina Vårblomster på utsidan. Vira I.R. i rygg på ledaren. Där bakom Ava Inga. Vi har utvändigt om den Teckna Olj fram i spåren. 10. Ulla-Bella drar med sig Tomtegumman samtidigt som Tulinas Elina öppnar 1500 meter på 1.31,0. Vi har där också instängt läge, Remma invändigt om den. Sitter Lexi AY. Vi ska nu in i slutsvängen. Thulinas Elina Vårblomster, Lexi AY. ulla Bella går bra i spåren. Mellan Mellanhästar, tecknar Oljegalopp, Tomtegumman. Vi har invändigt med Ava Inga. Där finns Remma i det tredje fjärde paret utvändigt. Invändigt om den har vi med Lexi AY. Vi har dem nu. Galopperar Remma en bit ner. Nu har vi dem in mot upploppet. Thulina Selina. Galopp blomster Upp som andra har vi med Vira IR. Thulina Selina fortfarande med greppet. Ulla-Bella närmar sig. Vira IR är i rygg på ledaren. Dock är i fritt. Ulla-Bella närmar sig. Thulina Selina. Här kommer Ulla-Bella upp på utsidan. Thulina Selina. Ulla-Bella. Det till här sista biten. Det blir sju. Thulina Selina är 10 och 2, 1, 31,3. Sista 5, 32,1. Ett storlopp. Här är segraren nummer 7, Thulinas Elina tillsammans med Ulf Olsson. Thulinas Elina är uppfödd av Lars Olofsson Kvist från Östersund. Ägare är Aune-Kristine Granrud från Brunflo. Kristine Granrud Aune äger, eller förlåt, tränar och Ulf Olsson körde till seger. Tiden 31,3. Två är mål nummer 10 Ulla-Bella, och tre är mål nummer 2 Vira IR, Per Linderot. Diskad nummer ett. Hederspris till segrande hästs ägare. Och segerdefileringen, den har redan givit sig iväg.